Året var 1926. Madeleine Sandra Axelsson föds den 35 april på Danderyds sjukhus utanför Solna, Stockholm. Jordbruksdottern Carola och Mats Pontare från Treriks Röset hade träffats på ett internetcafé 7 månader tidigare. De var nu gifta och även nyblivna föräldrar. Madde kom hem till deras villa i Hemsta och fick nu för första gången träffa sin bror Anton. Redan under de första levnadsmånaderna var det något som inte stod rätt till med Madeleine. Mats och Carola upptäckte tidigt att Madeleine var ett geni. Vid 14 månaders ålder talade Madeleine sammanhängande meningar och löste matematikproblem som algebra och derivata. Vid 4 års ålder talade hon flytande spanska efter ett besök på restaurang Un Poco del Grande i Sollentuna. Madeleine var född till att göra stordåd. Hon gick ut grundskolan år 2001 och blev sedan den yngste i historien att ha tagit examen i kvantfysik från Chalmers. Efter en lysande skådespelarkarriär och mycket tid i rampljuset till följd av hennes kändisförhållanden med bland annat Magnus Betnér, Leonardo DiCaprio och Joel Svensson drog Madeleine sig tillbaka för att ägna tid åt konst och skapande. Liksom för många genier blev kändisskapet och stressen för mycket för Madeleine. Den ultimata kraschen kom 2013. Vid denna punkt i livet hade Madeleine blivit beroende av alkohol. Efter hjälp av Dr. Zlatan Rudenstein och 3 långa år av terapi har Madeleine äntligen funnit ro och frid. Hon köpte ett tält och är nu bosatt bland djuren i Förviksparken. Mamma Carola och pappa Mats hälsar på ibland och tar med dryck och föda och annan nödproviant. Om du besöker Förviksparken så kan det vara svårt att få en skymt av Madeleine. Men det sägs att om man kallar på henne med detta läte så kommer hon lunkandes ur sitt tält. Sakta, men säkert.